Nu ska jag lära dig låten Shivers av Ed Sheeran från hans nyaste album här som kommer höst. Och den här låten består egentligen av 8 ackord. Men egentligen på något sätt kan man tänka som 4 ackord. Det är bara lite olika former av dem. Grundformen på den här ackorden är att vi spelar kvintackord. Så vi har ett B5 eller B-kvintackord. Vi har ett G5. Yeah, you got me singing like, ooh, I love it when you...